Ja, då är vi med från vinnarcirkeln. Dagens dubbel börjar i lopp nummer 8. Det är även V3 start. Sören, vad har ditt värmningsöga skådat? Ja, det har väl inte sagt så mycket vad jag har noterat i alla fall. Så jag får gå på de gamla grejerna här helt enkelt. Jag tror ju på 5 DC River en hel del där. Och så Comanche Moon i den nya regin. Och Ravinsky kan vi ju inte släppa, men det är ju inget 100-procentigt snack om den inför den här starten. Det kommer ju nästa start eller nästnästa. Det är det handlar om. V64 avdelning 6, dagens dubbel 2, V3 avdelning 2. Vi hade 3 hästar att snacka om i första avdelningen. Vad gör vi med det här getingbot? Peter Untersteiner har ju 3 segrar hittills ikväll. Och Sobel Conway ser ju riktigt fin ut inför årsdebuten här. Och kommer att gå barfota runt om, så den blir ju riktigt tidig. Och sen har jag ju med mig det där fina jobbet jag såg på Aileron här förra onsdagen. Det var ju jättebra för Preben och Sövik. Så sätter Kristoffer den tidigt i ledningen, så är det nog kanske hästen att slå i lappet. Och så får vi se hur McDragon är då. Värmningen, den var ju inte dålig på något sätt, men det är ju ingen värmningsglänsare, så den är hemskt svår att bedöma, och speciellt efter vila då. Klart en jättebra häst, men jag beskådar den, och den är idag och funderar om jag ska spela på den nästa gång. Idag går den utan spel från mig i alla fall. Lopp 10 i V3 avdelning 3, ett lärlingslopp. Du är vansinnigt inne på Bags Simone nummer 4, vilket jag är oförstående till. Ja, då kan jag ju referera till snacket med Vejo som jag hade igår. Och han sa att jag tror ju att det är dagens klart bästa chans jag har med Bag Simone. Dessutom tycker jag att kusken är toppenbra, sa Vejo. Så att jag tror ju den i princip leker hemloppet. Och jag sa, det är ju precis det jag vill höra, för det är ju det jag har tänkt mig när jag såg och klockade den senast. Den var ju helt strålande bra. Vad utmanas den av då? Ja, den utmanas utav nummer 5, Solitia, och kanske Vickens Easy nummer 6 om den sätts i ledningen. Då kan den gå undan ordentligt länge. Men henna kan ju det med att köra i jänkavagn också. Kommer väl lyfta fram den ordentligt genom år. Den kommer att se jättebra ut. Så att, och bara fota runt om vad som sagt balansen på den idag, Bags Simone. Så att det är 4, 5, 6 jag tror det handlar om det. Vilken är den bästa häst? Vinstchansen, om vi ska rekommendera ett spel i något av de här 3 loppen, vilken tar vi då? Bags Simone.